Tjena, jag heter Klara och jag leder Nickelodeons nya sommarprogram Stjärndetektiven. Varje fredag träffar jag en ny hemlig stjärna och måndag till torsdag får du ledtrådar för att försöka luska ut vem det är. Ledtrådarna kan dyka upp när som helst på Nickelodeon, så håll utkik. Stjärndetektiven. Vardagar hela sommaren. Se mer på nickelodeon.se.